Då sitter vi datter ombord av Juvel, vi är i kammaren så Thórleif och Willy. Och som senast så har vi valt detta här till upptagsstudion. Ser och läkna och jag vill bara säga gesten är så här. Han är spinnig en kapten i skiparen. Och jag hade vill vänta komma till han och spyrja hur han heter på den ner. Och barna är och uppvuxen. Dávur Joensen. Ja, jag heter Dávur Joensen. Jag är född och uppvuxen i Klaksvík. Och jag är född i 1,5 år. Det skulle gå gott. Ja, alltså det kan man med ja. Och föräldrarna som är till var pappa min Jakob Johannes. Anja Hansen, Johan Hava. Och mamma min var ur Kvalpa, hon är Ebba Paulsen. Hon dötte i han näst. Kvalpa. Det var mamma min. Och vi var 3 syskon. Vi är äldster och enast bodje. Vi är 2 systrar. Det. Och appa min det var Dávur Joensen. Och mamma min är Armgård. Hon Kvalpa här där i han näst. Och hon är Ebba Paulsen. Det är anmäld. Men så sporten sen nämnde de har gjort ett ljudklipp av Abaduntan talar och i en samsmöte i Borgavik och spelar in. Ja. Du minns inte släppa den? Nej, jag minns inte. Appa då är 2 år. Och du vill ha något. Jag är född i september 1 år. Det minns jag inte till. Och kvar klass är fötter? Jag är född i Vattenheim, så va? Ja. Ja, och han stod meldt mig till att vara fastmun under att Emma Vinter. Hon läste lakna och hon var hemma och så det att det ska komma ett land boy så är född för tulja. Vi är små 5 pund men det är gott att lugga. Ja. Det blev det att drilla pappa för lever ju tar att 5 pund det var snäck men det var det högt extra men ja men det är så gint pappa stod där det var det. Ja det är så ja. Kvärt minns du barnen? Jo, och vattnar som är det var gå här seläs nu. Och vi tvingas vi nek här. Vi sparkar nek på allt. Vi hade också något sort fotbollsspelare. LBF eller också det där. Det var mest för Lyttebräck. Ja, med på så ja. Och vi spelade nek på allt. Och här var fri allt om man fri. Här var inte väver. Och det var mest som man blev mest som igen. Ja. Så att det var ofta vi var för ner lite stäv vi över det. Sen i sommar ganska. Så vi köpte nek helger, spalt bad. Och så var skället. Så gjorde det också något byggt nek hus, hytter och gjorde skip och så. Som hade varit och man grej. Jag har stått och kallat det för backaskip tämst. Ja. Ja. Gör såna det var bara så kvälla väg. Så gör du så lundningar och så var styr så rätt. Hur sitter man så vi så? Sitter man kan bara och vara från backan och så går det för på ruta till sett och så där. Det var verkligen spännande. Så hade vi också just det där jag långt upp gick jag mycket tämst så hade det kallat för gäraship. Det var inte hundat. Det är som det kan ju gå högt på tower det har ljusa då. Toppljus, sjöljus, häckljus och sådär. Så får det bäg till Osland och Grønland. Vi vet forskjellige støyene. Det heter navn også. Ja. Jeg minns bare at det var mest rikket som sildabanen før. Det hadde tjattlar, det minst. Ja. Og Malleblikt, det var så tomme der, sånne forskjellige. Og det var så øyast sildvita. Sommer sild dårlig det i kipen, så vet du, rådleire der. Og hadde minneskip, der hadde de oppi av i erve, så skilte enda mann at det var forsvården. Ja. Skilur. Det var det skilur, ja. Det var så hadde vi løgner oss, det minst. Det var vi gjort sånne gjør sånne endar, hadde så bukter av henne. Så brekte vi støynene på i.
så drev vi där rätt. Präkta i alla bukterna. Så drev vi det. Det var inte alltid alla stöjna så det bräckte på innan vår attra. Ja. Så det var äckligt hundat. Så minns också till som vet hur måste det är mycket. Så fast en samma spön. Ja. Som en riktig spön. Så alldeles spön, va? Ja. Jag får en värsta. Ja. Som må brynt så räva tulja. Nu säger jag också att det är så räva störst på. Vi rent i ösna kappa så spolar upp nu. På åker. Så det går sätter som mål för att bara störst mål. Det var ser hon allt. Så förbos med nu. Ja, det är. Ja. Så jag såg det här, man checkar sin skola. Man får skola till när man får skola 8 trus. Ja. Kan minns du la checks du sundagsskola som bad? Vad så där? Sundagsskola, ja. Check nek sundagsskola. Tams. Minns du och här var nek ja. Minns du några lärare som var ta? Kvar det var lärare. Ja, man minns så de flesta till alltid. Det var ja, potatol och ljussopp här och vaje och höj svars. Det var forskjelligt. Ja. Och särskilt var det att jag minns ser badnamöten som det här är. Det var flera önskningar som heter badnamöten. Det var äckliga väl vilket, det minns. Och vad du så sinkörs, ja, det var lite som Ja, det var svårt. Ja, visst. Ja. Nekrat att inte grova väl. Det har man säger jag inte om inte. Men inte var det inte om inte. Ja, isklift. Ja, men ja. Jo. Ja. Och sen var det här vi förklarar ju mamma. Ja. Ja. Jag var väldigt där. Man sa ordentligt spänt och lustade jag till det. Det kanske ni har skett ju också så kände jag för att det är så uppe att det är fullständigt röj. Sån är så sitt. Att det också sitter så sitt. Ja. Så ösning han själv det var fukt. Ja, men så ofta han plötsligt här också var det måste. Det mycket stress där tämns. Ja. Men det är just det här vi nevars ja. Det var helt fantastiskt. Då jag får upp sjur. Få vi ser det. Så där. Det är så Jans fläkter också man säger. Ja. Det var ju så Ja. Skinne. Det var det speciellt det. Och det är spänt. Då det ger sjur till tillfälle som hade då. Ja. Ja, det kör man på. Tanddramatiken på. Ja. Det är skolagångt. Skolan som säger alltså för skolan till 8 trus. Jag vet det är en stor klass. Det var bara stor klass då. Jag vet inte det är en 20, 60. Petur Jacobsen du? Det är precis så. Ja. Ja, för det så. Annars ja. Syskon tror jag. Och vi ser ju en gammal lärare, det är Stinsen, han var en klass där så och han gör goda väl. Ja. Han är inte väl. Och så tar jag en lång grupp. Jag minns att jag hade en lärare som heter Sigrid Hansen. Jag var gammal lärare, han hade en rockning, tämns. Och köttet han är väl för rockna men det är alltså flera som effekt på sjuk. Ja. Hitta läsningen det kanske inte blir det känna men rockningstal. Det var så något annat. Ja. Så jag skulle till det var jag måste läsa. Så kom det små. Ja. Så får ta att ta och hur stod det begynte då att arbeta i några syna och skola till in och det var bad men så några till det. Ja, var det gör det några speciellt lite? Ja. Jag måste börja med pappa och äckna i skolan över. Hon tog jag allt för den. Ja.
Ja, minst. Ta inte där på år. Det var ju inte nu att räkna i skolan. Ja. Så det var faktiskt i vet så, ja. Det gjorde det där. Vi tänkte det gick. Det var som det var ju länge stampar. Det var det sista stampar där. Det var 2 stitcher. Det var som det gjorde ta, ja. Och andra arbete. Det var att han var äldre ta. Det var nekul det. Dávur Joensen. Varför det kan du vi på vad du var? Jag var omkring till vin som smadrong. Det var det minst. Jag vet showas det var. Ja. Det var säkert det nej. Ta allt och så. Men vi pappa också en utravad. Och det sålde i Gloria. Första så här. Han var inte Luja mer där. Det var stor gåvat. Ja, på min jag har fått en ny tjän och det har varit 45 år. Ta blev sjuk och fick Stefan det till Parkinson sjuk. Ja. Så han hade en lunch det var. Jag för skolan som jag fyllt 16 i 1 september. Det var faktiskt skaffat samma cykla. Så vi faktiskt möttes att jag att någon kom från land och är från mål. Ja. Det var unga med allt det. Ja. Hvordan var Klaksvik, jeg minnes at øyene at her, da vi bør Biskestø, så var det, vi som bør Biskestø, vi tilte at vi var utvalgte akkurat til å bygge i Klaksvik og alt annet til å være ikke så godt som vi. Hvordan var det her tid var det? Men det klanter med en bylingar og... Det var som det var territoriet. Vi tatt i okkara og så det var altså vika. Det var det vika. Det var ett svitt och så det där vuxen och tar det svitt. Det har kommit så fyra att vi krutchar så där. Ja. Kan du just det? Det var ofta gjort så ösku på bomberna, det var så vampbomber och såna. Ja, och det gassar och såna. Det var så förskällt, ja. Det var bara spel. Tullia blir man gammal. Tullia blir man gammal. Så utbyggning. Vi presenterar det som skipare så här kommer jag bara detta nu. Ja, när börjar jag eller vart här som du attlar för att du har helt onkel att välja checkfin och börja köra med. Det är nog det smart. Man visst kör man har show man hör det kör. Så det är väldigt här vi säger tror jag. Ja. Därför vi lever på arbetsmarknaden. Han är ju bara som Klipt. 80 och 40 år. Det var en kraftblock av batter. Ja, det visst. Vi får. Och här startar jag. Det är själva som är. Det var smart om det gott var här och i världens sjuring så var det inte bara ta en mat och salta men så är det så det så undrar man det är inte true ja. Det luktar. Ja. Så jag var kvärt. Jag vet inte hur vi är. Så det här ställen där på. Vi 8 tror jag ställer Kristin och är och pott och vad lax av oss sista året och alltså ja. Vi svit för så ur norra efter sig Kristin. Det var väldigt spännande jobb då. Det är så mycket extra där. Kristin. Så att vi får ett om va. Och så jag ser till lägga till i förra skolan. Vi där Kristin. Det var gott chip. Mycket gott flägga trådare. Jag på tjänar tals. Jag tror det var lunch. Så vi var 6 månader bort till. 6 månader bort. 6 månader bort. Ja, vad gör jag? Jag lånar hemma från. Det är check oss.
Så jag får på skolan som var inte så gammal. Det var styrmarskola i Havn. Startade på styrmarskolan. Och så tog man, jag var elev i skipsförare i 75. Jag ser att han tog in i Havn och gå. Och här kom man samband med dig. Så kom upp Neser. Ja. Och här var det sälja ganska ungdomsmöten som jag minns för att vi tog in i här Husgardi som vi har tagit. Ja. Och det var gott att vara med. Var det här när jag var mitt mot sank VM och sånt här? Ja, det var tog in i, ja. Ja. Silde Sergstine, det var bara som ställde med rått. Som ställde med rått, ja. Var det fler bara här? Då är det Sergstine och Ställkarin. Ja. Då är det Lundbaden och Arna och så finns det fläckatrollarna. Ja. Och här var en ekman som var. Vi hade varit första turen och det var en 4 mans. Så var det 29 till 17 för det. Och det var mest ungt folk. Det var grova spännande. Det var det. Kvar var det ta vi bara någon ska fiska. Ja, vi för första tur där får vi till Grønland fiska ju, men det var inte få i Grønland. Det minst. Så vi tänkte här laborator och så hinner turen det var det mest vi får till norra Österrätten, ja. Ja. Svalbard, ja. Ta vi, ja. Ja. Och där fiskade oss med flöttrål det minst. Västanför. Ja. Och så tar vi så var det fiskmäver. Det var skolan på Skibare. Ja, jag blev livet av i 5 år och jag vet inte. Det enda man får åter till. Jag fiskade, då blev stormare fiskade innan rejtrollare i Grønlandi. Eller förskående rejtrollare fiskade i Västgrønlandi. När jag tog sånt, så blev vi Skibare honom. Tidigt, vi ska det vara 8 år. Ja. Och så var jag tog hemma. Och sylte vi Husgardi här. Och nu tjall fjärs. Så måste ta var alla som var Kjalltron. Och nu kände fors. Tar det Grønland där bitcha flöjre. Det så små rejtrollarna. Ja. Och ta fick chans vi ögonen. Ja, på Larskifot hade laxa var så skipare. Här var några föringar. Hattler och så och så tas var maskinen det var soner Hattler på Lasse. Och så var en hammare min schaxanet. Ja. Minar. Minar. Minar, passar. Ja. Minar och en bridgekock. Och bridgekock. Yes. Det var det så. Hä? Hade jag satt fingrar i. Så fingrar var östa. Ja. Det var ju Ja. Ja, och så är jag ja, så blev man blev hängande här i 20 år. I gast i 1900 och fors. Nej, jag började i fors. Och gast tvets. Ja. Grønland. Det var det. Så här fiskar jag bäg i Östgrønland och Västgrønland. Så då har jag silt något upp. Så jag har silt och sinter, men så vill man bara komma in i så stora plåsen här, ja. Helt mest till i nok, så det är mansak och så simjot. Här står man kom mest till, ja. Så tar man fiskar i Östgrønland så landar man i Island, ja, Hafnarfjorden, Reykjavik. Ja, nu sitter vi här om bara Juvel. Jag skriver irskriftna samar bara skriver man några klonyer. Det här dom så illa akkurat det här året här. Jag skriver missionskall. Det stod så för jag hade det missionskall, men vi vill inte kalla det missionskall, men gå spela till att du har ända här en bor. Alltså vi kommer att köra klara det nog inte pengarna till, vad kan säga? Nej, det är ju så som man säger. Man har alltid varit avskap på en eller annan mat, och ja. Jag vill säga att det som gör störst
intryck av meg, altså, som smaltrang og alt det her. Nu var vi til de første feriene i en sommerne og var hjemme i Førjen som Brynla kjøper ferie her ved Eira. Og jeg vil si at det er at her er det norsk, en eller annen norsk her. Jeg kom akkurat til personlig trygg for nære ære. Og så er det tema for altså her sommerlevene. Og det er man så for ångat prøve for, men det er egentlig primitivt alt med mulig, men minst bare 8, altså vi lærte Salma 23, han lærte det ofte med at, skjønner du? Ja. Og lærte 8 vers agent om det ene. Ja. Og han er gaur, at då. Og var sunt og alt mulig. Og han er gaur haft vissar. Veldig gaur haft vissar, og her var det også den første for i ærlige vittnesbord, og det minst. Du er unger da, så du var til 2 år yngre enn jeg. Ja. Jeg var 12-13 da første levende. Så du var 11 år, du er 11 år, hva? Nei, jeg er eldre enn du. Ja, så du var eldre? Jeg har sagt ut det. Ja. Jeg er faktisk øynaldre, ikke? Ja, så du var 14 år, hva? Jeg er 13. Jeg er 14, ja. Jeg er 13, ja. Ja. Jo, så samlet jeg som tar en kvalitet her, og de hundene og møte, og så drar jeg drøst seg opp, og ja, det er en vittspor, ja. Og det var nækka som, ja, da var 2 øyer er en vittspor, ja. Det ble ikke jo i hette kvallet, så ble ikke, men så. Og så ble det, etter at man røyser seg opp, det var virkelig at man ble ordentlig lost for loster alls nere, altså. Virkelig døylt. Og så også tar som vi dvører sammen i kammeren, jeg minns det alle enda, altså, det er ikke nevnt noe navn, men så akkurat da ikke var en personlig trygg, og jeg vet at alle her i kammeren kunne bia sammen, og bia for i hånden, og det, ja. Jeg har virkelig veldig til alt. Så man kjente ikke til det, ja. Alt har spilt nytt. Veldig, og minst læreren så åkna, så hørte jeg, det var en tettig at hørere. Ja, veldig, ja. Ja. Han dotte vel i bad. Han dotte, han var gav jo, og løyler alt det her, ja. Ja, så var det Brynleif, og så var han sjåer, hva var der? Ja. Sækars var en, ja. Ja. Jens Poulsen var en øysen hemmens, der spalt her nere, ja. Og sykebergkammer. Sykebergkammer også i øyne, ja. Ja. Jo, jeg har begynt så her, ja. Og så var det silt, og her er klaks, og jeg har haft det på tammen av jævlen, vi har haft kallet for sjømasmøter. Det er jo nekvar, det er i 30 vi har alt. Men det er ikke vi nå i nøkere år, ikke for ikke nøkere år, men så fylselig, så ringte telefonen til jævlen, og så visste jeg hva det er, nå er det lever, så er det han ordnet 4, om vi ikke kunne ha et år. Så han sier bare 8 til 4, et eller 17 det. Så det var så viktig, ja, 8 til 4, et eller 17 det, så. Ja? Du er ikke så nøyd, det går med 4 eller 17 det, det er 4 eller 17, ja. Og man visste akkurat det, 17 det, tar alt nekmåre folk skal møte, så ble det kanskje, jeg la meg til 4 av alt. Men lukka mye. Her så blir det 8, hver man er ikke nødt, og sitt større prus på det, at det er nekk folk som kommer og møter her, og fer opp, og jeg vet ikke spår så kveld til, jeg sier til oppbyggjant, styrkjant. Og så er det også til at 17-årene, hver det rastet ut til samkommer, ikke at vi er ødelig, men vi er nekken samkommer, sammen vi lever, kallar det levittaner, jeg vet ikke, ja, lukka mye skal det røyta, og vi tar også vi gjør ikke ja. Og til også vi røyt. Og så har man også en oppgave, og i samkomne, i Ptesta. Jeg har bort bøker ut av Gansen her. Det er en vike part, og jeg vet ikke, det er ganske satt hver vike, men lukka mye.
Da jeg ser hjemme, så er jeg her til øya vi her. Eller blir jeg for andre firma til ikke slik fyrre. Og så øysen har vi oppgaver i sambundene. Nå er jeg av sambundene under heinen her i Klaksvik. Det kommer kanskje at mamma min, hun får her, til det åpner jeg. Og det har bare vært til oppbygging, vil jeg si. Og så er det her. Det er også vært ofte vi har vært Sarepta hjulpet til. Det har særlig at jeg er bøtten vår små. Ja. Det har hjulpet nek til her i Sarepta. Men det er ikke kanskje vi nå 17 år, ja. Men så er tankene ferdig hender vi. Og at man er her akkurat nå, altså. Jeg tekst ikke som tilfeldig, det er alltid ikke. Jeg har alltid etter alt vi viser her i gods. At man er her nå, ja. Og så vil man alltid langst etter dette å komme inn til bygdene. Nå man ligger her utenfor og ser det flotte, store landet. Det er flott der, ja. Men så å komme inn i disse fyrene og så ikke alt det flott der. Ja, det har vært alle gleder som har vært i denne turen, og opplevet det, ja. Selv som i Øysten har sagt vittig, altså. Nu slipper det paradis, og ordentlig dølles å sikle med til Øysfjøtlen, men det er ikke alltid vært det. Nei. Ja, man heldig å skru og stått til Øysfjøtlen, men nå midt i høyden, nå er det, altså. Han skal fiske her, så heldig man, så ikke man der fiber. Ja, jeg skal si han som er, ja. Han må ikke stå ikke man er og Nei, nå nøyter man. Sikt man, hvordan flott det er, og så tar jeg sjålen for nyer, og det må færdig i ødlom litene, og det speklas i men flott og fantastisk det er her, silt her, og veika det diskobokken på stedet, og etter alt. När för först för vi vill alltså är det här Juvel II är det först för när du är till Grønland som. Ja, det visst för ja. Och är det första tur du är nu tar vi det? Första tur ja. Och så som du är när första ser för ju eller när första ombord? Jag kom bort 8 i Asiat 28 juni. Jag är alla julemånader för hemmaten i 1 august. Ja, det är 5 veckor hemifrån. Kvart är störst intryck att här nu vi Grønlandingum som kan sätta såna att har ju kommit så små bygder jag har ju också om till döms vi hur blöjt det är alltså vi bluskapen då va. Ja, det går fitt och för kommande och ja, man mest till som är gud glad att du kommer akkurat det att det lunchas efter och ja. Men så tar man väl nu något lunch så ofta är man också till att som är ganska kött ja. Det är det samma förhåll som förr med att som är färdigt till det större platsen här och så är det färre som är efter som är tryggvant. Och det är ganska nog till östen och det är alltid man kan östen lägga mest till. Ja, det som att de har samlat sig vid att de flytta innan de inne på innan. Ja. Tungt och så efter ja. Ja. Så nu är det själv att låta framåt och kan det mist men ska styra det mista då har vi inte först ett lag. Men tant ja. Det fann på en chem. Ja. Men Juvel II är gott skip. Jo, ja, det är väl äkna till det arbetet alltid. Alltid. Ja. Han stinker djupt och lämnar man det vi. Då man kommer att läge, jag kanske synte träcker i uppträschen men det är att man är grönar här. Det ger kanske inte så kött som man är van vid, ja. Men det kommer lösa väl nej. Så att det är inte alla sannolikt nämnt att gå till kaj som du själv säger att det är kaj det är bara så pyre eller vad ska vi kalla det för. Det känns lite väl vi. Jag kan säga så här utspel som att share för en. Ja. Och stor pel. Ja. Det är kaj som Dávur Joensen blev.
Eller pappger, ja. Det är bara för Ja, och när jag säger så här reker grulig harst. Och de är svära för det så akkurat som man kommer glatt ut, men det är riktigt kvar för att lugga. Det är bättre, det vill säga fitter och skjuter belöningar, ja. Ja. Thórleif kände Ja. han det där men vi tar också så. Ja. Jo, det är riktigt gott. Jo, är det någon särskild händning och tunna kjolor som du minns fram i år nu har då så vi också vet så vill han minns är det här. Eller hur det är så särskilt väl sparat. Ja, men särskilt väl sparat till allt. Det är bara det som till. Ja. Det är inte någon särskild händning som du lyckas så gärna vill där vi är för 8 som i kjolen och en Nej, jag har inte riktigt minnas allt helt. Nej. Det är inte, men så finns det nu cyklar jag. Ja, som jag säger att jag cylte i Grønlandi till i 2000. Ja, och det var 2000 ta för så på land. Där fick jag med äkta virke samman vi Paul, saman och Dávur. Så här var jag på land i 8 år. Men så mycket så upplevde jag att jag mist vinnerbrävet. Ja. Det gällde bara 5 år igen, så måste få göra det. Ja. Men ja, så får jag hålla det jag får vinnerbrev i åter. Da så jeg finner vinnerbrev i åter, da søkte der fiskvetten etter strømman, ja. Da finner jeg alltid det på loss, det gikk nok lunch out. Så jeg skulle per jokken alltid det åter, først jeg fer tryktarskøy, og så skulle jeg fer til eier, og så skulle jeg sjømannsskolen, og så skulle jeg ha radiogrøyner, og jeg vet ikke. Da så jeg finner alltid det på plass åter. Som sagt så sökte det folk här och jag är här och nu som alla säger det långt var väl. Vi sökte och vi fick jobb. Och här är det igen. Det dagliga yrke. Ja, och men de var stark väl, så jag kras med. Men de var stark väl. Och vi tog samband och här hemma vi utvill och igen. Jag var nämligen att det var i fjör, september i fjör. När vi bjärkas där på Lackan som där Färjebackan kom vi till fyrre. Ja, og så var det her som er hestfyre. Han er olika som er her. Ja. Så det er ja. Her tar man opp. Og jeg kommer til å ta meg av der. Jeg har en annen tansmaskin her, ja. Ja. Jeg så det, ja. Jo. Annars da med arbeider stek vel. Hvordan ganger det vakt, Petur Hansen, er det fast knutter av allt, eller är det viker ombord och viker land? Det är 2 viker ombord, 2 land. Ja. Och så ganger det inte vakt ombord. Så det är gott kjol, ja. Du får tog jag röja havan hemma och sådana första var. Ja, jag får tog jag röja det som är till allt. Ja. Ja, men jag hade det att vi har lika som finns ju stort sån jag vet att för i skipan ner. Och jag hade ju kunnat se det här att vi följer honom väl ombord. Och så får det lugga gott. Resten av turen någon som tycker inte här till så skulle det nog komma hem att klockan här som går till. Det är ju inte. Är det några andra dagar som du roar att lägga att säga? Så vi tar Eller så ja. Så just att du har en längre lista här som du noterar då. Ja, men det är alltså som tillskriver köken som är klor här. Men det är inte av mer att det är jo och det är och är som person. Ja, så det är vi. Och inte fronta. Ja, du är för att man ett sätt något. Ja, det så är det alla tøyna. Ja. Och du spår særlig händingar sjøen. Nej, slett ikke. Jeg har alltid spart det, men det är bara så att jag lögnar alltså att som säger så smådrager mamma måste vara kvalpa. Och jag vill inte kvalpa smådrager. Ja. Kvalpingar tar grova fitter där. Och tar grova gåm. Ja. Och det var inte nästa affär som det är det. Men det minns vi för till havn, vi för så mamma vi var säg 2 syskon.
Så för havnar. Så stäcker den där i havn här och så gör det. Du släpps på den vägen så. Ja. Så måste du så till i Smyrna, gamla Smyrna, ja. Det var ju som att säga det, ja. Nej. Och han förberg in alla dessa bygderna, ja. Skovet här minst det. Så var det. Jo, det var steg kommunalt, ja. Och vi var mest som kvart sommar här, till halvtid. Och så det särskilt öjna sommar till. Det var så att jag och en annan, Esmar Fokle och Ragnar, de åtte en sommarhus här, bort over här om jobba. Och de var så stora, och här var en dronker vidare, Daniel. Nej, Bjartne. Bjartne, ja, alltid. Bjartne. Ja. Vi var några jangaller, vi spalte grønne ikke fjøren, ja. Så hade jag funnit på att göra fläka tämst. Så vi rör lägga släkan där. På ett ner för tänka på här. Att tanga där uppe, ja. Ja. Men i tajtomt då inte det minst om och mamma eller släkan där men så var det ena för jag helt det ena där det. Vi koppar bara. Det stod ikke til. Daniel, han kokka i meg omafor og helt meg. Og her var kjærstyr. Jeg minns mannboys min, han hei en hund. Han stod og gøy og ulte av kajen. Det synes jeg minst. Ja. Men så kom en som heter Paulsen. En skillmeier som Paul til Mitchell, sånn Mitchell, sånn badabidjern her. Badabidjern var jo Abba-Bosjmoen. Han var akkurat livet vi Skibergsamna, og en joar. Så jeg var sviger, han sa akkurat der, så han kom om han tjekket seg av, kokka øk. Men ikke opp med ta, jeg visste ikke av det han ikke opp med, så han har løyv jo i mer, faktisk. Så jeg ser. De stod i ødler, og vintan hukte etter, så det noe kjært. Så det var takk om det for. Ja. Det var det. Men her var også noe godt å være her i Valpa. Jeg minns det, ja. Og her var det nekka gøy og vinner. Dan og Sali, han færen, og dan som Berkjær i Valpa. Ja. Vi var grøy vel, og han hei alltid via flåt, det minst. Ja. Kalonen, da var det kalonen, han gøy med kynbad. Og han ikke dyrt i oss nu. Sett ikke høtten. Og mamma som Johan, han var jo seia med hverandre, så jeg var også ofte av fjallet vi nå. Og han har en særlig gøyere enløgget til å kjenne seg. Og det var virkelig stått til å suttje at vi kom etter rattene. Det er så, jeg sier forskjellig røft. Jan, hvor øyer her så atna og at lampe? Hon har her og her. Han visste akkurat det slag ikke feil. Veldig evner. Nei, til å kjenne seg. Ja. Men jeg er så kjærlig til at jeg Du er ikke kjærlig det? Nei, bare. Så, ja. Så her var det et legg, ja, og jeg snir sa, han bygde bater, sa Mitchell, Inte nästa smaltråns. In där till chabatar och annat. Jo, det har gått att vara. Ja, det då väl. Så får man borster så fer alltså vart. Nu är bara långt mitten där. Nu är bara och en man boys med en einar, han sitter rätt där så. Han har väl aldrig här. Han ber där sankon där. Vi vittnar om Valpa, ja. Ja. Han till den? Ja, han lever, ja. Ja. Så han prøvde å la 2,5 i hestat, så det er ikke smavis. Pura klar. Ja. Det er det, så var ikke tegna gamle, ikke? Hei til å bli her. Nei, det er liksom bare... Vi skal bare liksom ha en løse personer som vidt her, har vi også om, så... Og det passer som sagt, jeg har ikke også venner, Jukka.
Ja. Så det ikke blir lov oss her, da stopper vi på sjømarspet. Det skal jeg forsvare det vi. Ja. Men jeg er tacksam for at de stiller opp. Så det gjør det at sendingen kan bli sin mer nykommende. Jeg vet ikke bare vise mynter fra Grønlandi og av bygden her på et. Men jeg vil også lyse turen og folket som ombord. Det er jeg veldig glad for det. Ja. Og tusen takk for det. Du glemt det aller viktigste. Ja. Jeg helt til som journalist. Ja, Det gikk her, og 2 år, ja. da blev vi gifter. Ja. Ja. Ja, der kommer jeg derfra. Og hun heter Anja Hansen. Pappen er funnesfyrer, og heter Sven Hansen. Mamma var slett kone. Men det er så det er 2 systrar, Petra og Elna. Og det er vi for det meste. Og i Klaksvik. Så hvordan er Elna for skolen, og så flyttet jeg til Husgardi. Han så pappen er arbeidsletskere i Klaksvik. Og vi tar så, ja, 4 barn. Og nu er det 2 om vi appa barn. Ja. Ja. Det er jenter. Kvinner formerast. Det er formerast, ja. Det er løyvøy. Ja. Og vi har haft det godt sammen. Det kan kjenne seg. Det er like sterk, vel. Og det er alt kom til bøttene til personlige trygg. Så det er mitt egentlig glad for. Ja. Det som vi kan se det som foreldre kunne si at det er ikke nekv ting som vi får vi til hemmas, men bøttene, det kommer vi hvordan vi får vi. Ja. Det er noen få ting som vi kan se hvordan vi får vi til hemmas her. Her er jeg og bøttene ute i Gaffsmør. Bøttene ute i Gaffsmør, ja. Det er sånn skriver. Ja. Det er ikke galt. Du kan kanskje nevne familien i kjøtt her. Så nevnte du 4 bøtt? Ja, det er Sven, Johannes, og så er det Bara og Roma. Og når er bøttene født? De spiller så redan, ikke hva. Ja, når er det fra? For eldst og for yngst? Sven, han er født i 1974, og Johannes født i 43, og Bara i 45, og Rona i 94. Han har mistet vi så i 25. april og i 11. Ja. Hva gjør dronjen? Det var Sven, han ble utlandet som elektrikere, og i det her han så for han i akkurat nær det var. Nei, det er Klipt til Sjøt. Er han som elektriker i det? Nei, i det flyr han. Han fikk seg til helikoptersertifikatet. Og så var han strøst til å finne jobb som helikopterpiloter. Og til han synes nu, han finnes fast arbeid nere i Bellair her i Esbjerg. Så han flyr her fra Esbjerg ut av Borgplattene. Ja. Det er nu i år, faktisk, ja. Så han blir stasjoneret over i Esbjerg, annars hadde bo i Ådens. Bara hon blev utdannet som radiografer. Så hon arbeidet i Bernholm, og nu er hon kommet hjem. Så hon arbeidet i Klaske sjukhuset. Og Johans han akkurat lever i maskinbosteren. Han må leve nu i sommer. Han vil kjøre med. Jeg tar ikke et lokstand, han kan godt han for å forske. Ja, et eller annet. Det finner han nok det. Men det finnes på pårene, så er det lei. Ja. Jeg hadde ikke som så at jeg har nægget legget rett. Jo, hva hikk etter det rett? Vita. Badna ungdomsskole, sondagsskole, ungdomstøy, det var inn, ja. Og det er jo kjipom, og ekning og arbeid. Ja. Vi er inn i hesen, men hine med vannet. Og skolen. Skole. Ja, og her vil jeg legge også til her skolen der, ja. Alf Kjellstøen, han var skolekjørte, han var unker. Ja, og her var nekkbøtt, vi måtte være i nødvendig bøtten, altså. Det minst det, han setter ræv respekt til det, ja. At skulle møte opp til tøyene,
Og han stod her hver morgen til 8 hukte, og da som kom med han, han stod stekka et. Ja. Og han ble et sett, ja. Men jeg tykker alltid at jeg var nekker for søgnet, men jeg var åkte kort inn og stod 105, var det 105? Jo, her skriver til søgngiver sitt grad. Det var akkurat stå. Ja, jeg vet ikke, men jeg var inne og stod der, men kvøy, det kan ikke minnes, jeg vet ikke. Jeg var inne og stod her til alle. Vi vet åtte sitt på stånd. Ja, men det kan vi ikke. Alex, han var overføreren, og jeg har større respekt for noen, og han var strenger, jeg halte han var gøy i åkken alltid. Han ville til åkken alt det beste, og jeg halte han kjenner alle nærmere enn i klaks til alt. Og jeg minns det jeg gikk skolen. Da minns jeg at han ringt til åkken, jeg var som pratet med papen og mamma, lykka mye. Og lykka spurt hvordan det gikk ikke mer, hver jeg var og alt det forskjellige. Så finnes det han var også nere med at jeg hørte at jeg var fra på støverskolen. Ja. Så at jeg skal be alt det beste. Han var overført til alt. Ja, jeg minns at det var noe som spilte i klasseskolen. Ja. Det stod vakt vi. Ja, han var strengt. Så vakt i gærne. Ja. De som kom for sent. Ja. De ble oppskrivet og fikk så til oppgave å si dette. Så straff, da vi skulle lære noe ferdig. Ja. Det er ikke bare det jeg ikke det. Jeg bare ble stoppet i hoden og et sted at han var. Nei, men altså... Og baser og stand ut i gærne og... ja, men som sagt det er at det var ikke det, altså, nu kjenner jeg hvordan det er at det er ikke ble avløst til tøyene, det er helt for høyde kjelt. Så steg jeg oppe i brunnen her og i 6 timer haft en lenge strengt vakt og så ikke ble avløst til tøyene, det er irriterende, ja. Men hvordan er det lærte man her, altså. Her er en studie jeg gjør at klokka 8 var klokka 8. Ja. Ja. Man skulle bare si at det er for sent. Det er det. Så det man lært, alt er møtet til tøyene. Det man handler her, og hvordan her oppe er vi. Jeg var den der Oldal og... Ja. Og Hans David, Petursson, Papi og P, ja. Stekkvart jeg var der i Norge. Ja. Der de skal bare i Husgardi. Ja, hun var overværløst. Vi tatt jo langt, du. Ja. Vi tatt en rockning. Eller læska. Hun var øyde streng. Ja. Hun var gålærend. Gålærend, ja. Hun var virkelig gålærend. Hvis man gjør det som hun sier, så er det ikke bra. Så er det ikke bra. Vi måste også være ofte bort igjen og hente i ber til minst. Lære det og sånt, ja. Var det der oppe i fjellet om ordentlig? Ja, han kan ikke det også, og hente ber, hva det er. Det er tanntøyen kom, ja. Til minst. Ja. Det er halsen, brunnaskær og... Ja, det er brunnar. fjellet som er rundt om her? Yes, Ötlund? Ötlund, ja, det er jo ikke ötlund. Men altså, her omanfyr? Ja, omanfyr, ja. Nei, jeg vil si at det er ekla spennende, gjevende, lærerikt. Ja. Ja, for meg. Ja? Ja, Ja, for natler. Man slipper avprøve sig som talare, som spelare, som synkjare og enda har vi synkj i kårbeier. Ja, vi har synkj i kårbeier, og til Østen vil vi til alle vitspår her i Grønlandi, og det er også størst. Det er ikke alltid, det er ikke man for høve til det. Det er minnes at jeg gavst det i 2000, og vi er nå i 2013. Det er sånn mye rett her, det er ikke... Som missionær. Som missionær, ja, det kan du si, men det tror jeg missionær ikke. Vi er skipar, det var... Ja, men vi er missionærer. Har vi færre land og missionærer, så er vi missionærer, men du visste det ikke. Så nu det finnes jo en titel av trætnavn, da er jo en missionær. Missionær, ja.